Tjena Kalle. Ja, hej Andreas. Vi körde ett annat intro idag för vi har ju uppnått 5000 prenumeranter på kanalen. Fantastiskt. Ja, men visst är det. Inte ett öga i torrt. Nej. Så ja, men jag tänkte vi kan väl blicka tillbaka lite grann. Alltså mycket längre än som vi har haft kanalen. För folk kanske är lite nyfikna på vad som har hänt under de här åren. Ja, det är ju en stund. Ja, men, vi har ju känt varandra i 11 år. Har jag ju räknat ut nu precis. Ja, vi snackar decennier här alltså. Ja, nu är fruktansvärt vad tiden går. Ja. Men du har ju hållit på ännu längre med det här, det vet jag ju så. Fy, det vill jag inte påminna mig om. Alltså. Det är typ 2 decennier. Ja. Otroligt länge helt enkelt. Ja. Mm. Och det var alltså innan nätet kan man ju säga då. Ja, i alla fall innan plattformarna var så. Och då kan man säga så här, ska man hålla på det viset. När det gäller så att säga opinionsbildning och så här, hålla på och väcka folk och få saker att hända, så kan man väl säga att då var väl i farten redan tidigt 90-tal då i, ja, 92, 93, 94. Mm-hmm. Så lyckades jag sparka ut en förbundsstyrelse i ett specialidrottsförbund i Sverige som var lite sådär misskött sambo som av en händelse. Kan du aldrig gissa vad det handlade om som den här styrelsen och framförallt då vad man hade pysslat med på kansliet. Kan du tänka dig vad det var för någon svensk åkomma som bedrevs på det där kansliet? Ja, kan det vara. Samma gamla vanliga. Det var samma gamla vanliga korruption där nämligen. Mm. Jaha, ja. Ja, och det gällde att få folk att fatta det och sådär. Och det gick ju bra, så de åkte ut på ett årsmöte där. Aha. Mm. Och då fick du lite blodad tand sen då. Ja, sen gick jag och längtade över att jag skulle få något större att bita i då. Det gick inte alls. Nej, mycket inte. Nej, men sen så kom jag på det där efter ett antal år då. Mm. Jag levde mest på nätterna på den tiden. Sådär, så att, nej, då kom jag på att det var något fel på de här jävla pengarna. Liksom. Och det kan man säga, såhär, det var väl ingen såhär, direkt glädjefylld upptäckt att se. Det käraste man visste helt enkelt var helt värdelöst om man var grundlurad. Rakt av. Det var inte så jävla kul att vara uppe till 7-8 på morgnarna varenda jävla natt. För någonting som de andra bara tog fram ur luften. Det där kändes helt värdelöst. Alltså. Och dessutom, för på den tiden tyckte jag de var osedvanliga jävla töntar. Så det kunde jag bara inte förlika mig med. Liksom, att, Nej, det var helt värdelöst helt enkelt. Nej, och sen så började jag väl så att säga opinion på den. Så, då var det ju bloggar på den tiden då på början på 2000-talet där fram till mitten på 2005-2006 där någonstans dök de här plattformarna upp. Och sen blev det någon slags överlappningsperiod där då. Och då var väl den här Aftonbladet-bloggen där man, eller där vi var väl ett gäng som höll till där. Som var Carl Bildts blogg. Men det åkte jag ut tämligen snabbt måste jag säga. Sådär. Ja, det var en av de snabbaste utsparkningarna där faktiskt. Och för då hade jag börjat rota, för jag hittade ju ganska snabbt det här med att du sitter ju för fan ihop alltihopa. Då. Och sen visste jag i och för sig det ganska tidigt, då, eller redan innan visste jag att, så att säga, strukturen ser ut som den gör. Alltså det hade jag ju klart för mig för länge. Alltså jag var jättelitet barn helt enkelt. Så det visste jag ju i någon mån sådär. Men nu var ju liksom helt beklagligt att konstatera hur allt sitter ihop. Då. Eller så jag vill vara ärlig och säga så här, att jag tänkte att så länge det här skiter i mig så skiter jag i det där, va? Nej, men det var väl problemet var att när man började skriva om det på nätet så skete det väl inte i sig, eller det skete inte i mig så där in i helvete mycket om vi uttrycker det som så. Det var, de var ganska engagerade tämligen omgående om man säger som så. Ja, speciellt eftersom det var så tidigt ute också då. Ja, det var som så att säga ett brev på posten. Så att det var, man kan, det var alltså deras, vad kan man säga, bloggar då, som var på lite olika mindre plattformar där, innan Facebook och det här. Ja, just det, som Aftonbladet och Ian Wachtmeister hade någon sida också. Och Carl Bildt hade och
Ja, så var det så. Sen hade vi så här valbloggen 2006. Men den lyckades jag stänga sossarnas huvudsida. Det gjorde jag med LOs också. Den här, vad heter han? Jag kommer inte ihåg vad han heter nu. Ingmar El Göransson tror han heter. Han hade ju en sån här valblogg också. Den lyckades jag också få. Det kunde de inte hålla på med. De stängde hela bloggarna då istället på den tiden. Då stängde de ner hela den verksamheten istället. Oj. Sådär. Men jag tror det går att söka på det ibland om man håller på att sätta lite halvkul sådär. Och så fanns det ju sådana här kända pseudonymer och bytte. Trollen bytte inte en pseudonym på den tiden. Det var samma troll fast på olika ställen då. Sådär. Det var lite sådär halvkul. Då fanns det någon som hette Red Cloud och det var en haschrökande gitarrspelande typ där som hade någon brorsa som advokat. Det var mycket med det där på den tiden. Alltså. Men det var ju lärorikt sådär. Då var det debatt naturligtvis. Och sen fanns det en också, Östra Ölands fria horisont. Och den tror jag finns uppe fortfarande. Och nu kommer jag inte ihåg vad han hette nu då. Men där var det också många, det var det där högerspöket var där också. Han är ju, som kan man googla på högerspöket. Då han var där också och tjattrade mycket. Och det var en hel skock med gubbar som var faktiskt sådär. Så det var ju, alltså diskussioner bedrevs i kommentatorsfälten då på olika bloggar. Och ja, men det var ju samma. Och Stigbjörn Ljunggren var med till, och han hade också någon blogg där och sådär. Så när jag skickade den här förklaringen med hur pengarna kom till, och då sa han kände sig som en Nalle Puh inför ett kopplingsschema. Och jag frågade, men du är ju faktiskt professor i statskunskap, ska inte du ha koll på det här liksom? Ja. Ja, nej, det var sådär. Okay. Och sen åkte jag till Almedalen då för att reda ut begreppen då med de här människorna, och förstörde väl alla seminarier som gick för Rolf Ullmann och... Rolf Ullmann och okay. Annan. Ja, Harald Ullmann där. Han var ju sån här PR-gubbe åt Göran Persson då. Och han hade ju då så att säga reklamgrej då, att kan man göra Göran Persson till statsminister, då kan man ordna vad som helst. Det är inte den lättaste varan att sälja. Nej, det kan man ju hålla med om. Det hade han ju en poäng i alla fall. Nej, men det var ju rätt sådär bra. Alltså, det var ju rätt roligt på den tiden. Men det var ju... Men sen nöps det ju åt. Det skruvades ju åt sen rätt ordentligt. Och sen var det bra igen när plattformarna kom där då. Men sen så har det ju blivit som det har blivit. Då var det ju ganska fritt från början. Ja, innan. Men sen så kom de ju så att säga in på det där. Mer och mer. De hade inte begränsningarna färdiga. Det tror jag växte fram efterhand. Alltså. Ja, men precis. Det var nog mer ett spanings, så att säga, verktyg. Så att säga, informationsinsamlingsverktyg då. För det här med metadata och sådär. Det var det nog från början, absolut. Men jag tror inte det var riggat på det sättet att det skulle vara för övervakning så direkt. Det kändes det inte så. Nej. Faktiskt. Jag minns ju också att trollerna, precis som du sa, att de kom igen. Liksom man kunde efter ett tag kunde man känna igen dem. Ja, just det. Och jag minns ju efter ett tag då när vi började, vad kan man kalla för, tag-teama lite grann där på Facebook i början, så minns jag ju hur vissa, man kunde känna igen de saker. Och sen, jag minns speciellt när jag kollade igenom liksom den här kommentaren, då ser jag liksom, okej, det här är väldigt lik samma typ av punktuation, liksom, det här är väldigt likt. Och så började jag kolla in på den där profilen, då hade han liksom jättemånga kompisar från Asien, överallt så här, och nästan inga svenska, så jag minns att jag till och med påpekade, vad är det här då liksom? Och fick något svar att men jag har många vänner i Asien, och sen bara några minuter senare så var hela kontot bortplockat. Ja, just det. Och det var då jag verkligen insåg liksom, oj, det sitter verkligen så här utsända troll och försöker sabotera det vi pratar om. Det var liksom en ganska märklig insikt. Men sen då, efter ett tag så då körde vi igång det här nätverket med bankreform. Det här var innan det fria. Och det, just det. Det var ju rätt lustigt hur det blev med det också. Att vi bara efter några månader fick en halvsida i DI där, när vi skulle ha någon manifestation där i Stockholm.
Ja, just det. Men där var ju då... Där var ju jag med. Ja, och då gick det minsann inte för sig. Nej. Då var det mycket dåligt att vara med och prata där. Och... Ja. Var det inte... Det var, jag tror det var Ulla Andersson och Walter Mutt. Walter Mutt vet jag att det var med. Ja, så tror jag det var Ulla Andersson också. Men de sjukskrevs ju då, så att säga. När det kom fram att jag skulle där och hålla på och antisemita mig då. Ja, men precis. Och, jag har artikeln här framför mig. Ja. Och det är en dråplig historia. Jag lägger in den i klippet också. Men det är verkligen alltså hur Dagens Industri kan liksom använda Expo och liksom göra, man kallar det för förintelse, förnekar. Liksom i princip pusha den här Walter Mutt att lägga ner. Att liksom stryka sig från den här. Ja. Och de kallar ju vårat, som vi hade då, nätverk för bankreform, de kallar den för, citat, den mycket kontroversiella organisationen Nätverket för bankreform. Ja. Då kan man ju undra, liksom, vi var ju en liten Facebook-sida som hade funnits i kanske 2-3 månader. Ja. Hur uppstod alla de där kontroverserna på 2 månader? Ja. Ja, det kan man ju fråga sig. När var den där artikeln? När var det där? Det var 20... Det var augusti 2014. 14, ja, precis. Det var strax innan året. Men då hade jag ju naturligtvis sprungit på... Vad heter det? Du har mina fina idéer om att... Blev jag ju kontaktad där av Vänsterpartiet. Aha. I Tranemo. Och... de var intresserade av de här ekonomiska... grejerna då. Så de ville att jag skulle ha en föreläsning på ett årsmöte för Vänsterpartiet. Det var väl inga problem. Det kunde jag absolut göra. Och hur det nu var då, så det var ju lite bedrag kring det där också. Så det spreds väl då att det där skulle bli då. Det var lite på uppgång faktiskt, så där det var det. Uh-huh. Och men då kom ju naturligtvis Lehmann och gänget då med en jävla fart liksom. Mm. Jo, så hade vi då innan också, så hade det varit så här att det var ju på Lotta Grönings sida. Och det var väl på det var ännu tidigare, så det var på det var nog efter 2010 var det i alla fall. Ja, någon gång i alla fall. Och då hade ju... Jo, det måste det ha varit alltså. För det var Facebook fanns samtidigt. Då var det diskussioner där, och där var jag kryllare av sådana här trollprofiler då. Ja, och det var ju diskussioner om förintelsen, och jag ville ju göra gällande att all historia måste alltid ifrågasättas och revideras liksom. Annars så är den ju likadan från början. Från den som skriver den först, då gäller den liksom. Och så kan vi inte ha det. Det kommer inte fungera, utan det måste liksom... Ja. Det måste hela tiden vara som en utveckling, en dynamik i den beskrivningen. Ja. Efterhand som sådär vetenskap och annat, forskningsrön går framåt, om inte annat. Men det var ju liksom inte sådär superintressant i alla lägen, skulle man väl kunna uttrycka sig som. Och det var ju liksom, drog jag öronen åt för direkt då. Att det är liksom, ska inte verkligheten gälla då eller? Och då, så i alla fall så, då är det ju den här... Då uppstår den här diskussionen då med Lotta Gröning. Då den är på mail. Ja, jag tror den var på mail. Alltså, jag tror inte den var mest, jag är fan osäker på om det fanns. Alltså. Men hur som helst, så i alla fall så vart hon ju påtryckt då av Bonnier. Och bryta kontakter med mig. Och hon skriver då att hon är utsatt för stora påtryckningar för det här då. Och det här finns på Palantir-bloggen, alltså karlnorberg.se. Det är bara Kalle och Lotta kan man skriva, eller Kalle Lotta, så får man upp det där i landet falukorv liksom, och så där. Det finns flera stycken sådana här, och då blir hon jättearg, för jag publicerar ju det såklart det här direkt då. Ja, såklart. Och du ska inte vara rädd för något, du ska ju stå upp i ljuset liksom. Det är ju det som gäller, inte hålla på att vika sig för de där skitiga påtryckningar. Och jag menar, men hon såldes ju rakt av, så det var ju inte mer med det liksom. Jag tyckte rätt bra om henne en gång i tiden sådär, alltså innan det där, för det där var ju fan, det var ludomässigt, alltså det var lågt, alltså det var jävligt svagt, svenskt var det helt enkelt. Ynkligt. Och och det här fick ju naturligtvis Expo nos på då.
Mm. Och det kom väl uppifrån. Och så vart jag hamnade i värsta grälet med, hela tiden hamnade med de där, Lisa Abramovic och det här gänget och i ja, vad ska jag säga, ja, judiska församlingen och allt vad fan det var liksom. Och jag är liksom inte så jävla intresserad av religion liksom, och du kan inte ens bevisa att du är jude liksom. Så vad är det, liksom, vad är det för någonting? Det måste vara religion, och annat kan inte bevisa att det är ju. För då hade ju någon gjort det för länge sedan. Hitler, han lyckas ju inte alls med att bevisa det. Så det är ju som rena skämtet det här. Jävla svammel liksom. Ja. Och sen har du försökt politisera den här jävla religionen för att göra det liksom så. Men ni glömde att liksom fixa grunden i botten då. Ja, och de var ju asarga med följd på sig. Det var inte ett dugg, så att säga, ja, återhållsam i min retorik. Eller jag var ju ganska hård och där rakt på liksom. Jag tycker jag, jävla muppar liksom. Ja, ni får tro på vad ni vill liksom. Men blanda inte in alla andra i det där hela tiden. Ja. Och ja, sådär. Och sen, men då kom ju Lehmann och gänget tog farande, va, till Tranemo där då. Men till de som skulle hålla den här för eller hålla arrangemanget då. Ja, och sa ju då liksom att det var väl nians. Ja, först kom väl Josef Mengele då, men eller kanske Eichmann då. Men sen kom ju jag då, sen Mengel kanske då. Eller något motsvarande sådär då. Okay. Ungefär. Ja, det var liksom ingen hejd alltså. Nej. Ja. Nej, men skitlarvet alltså. Det är som ett jävla skämt alltså. Och då, ja. Ja, men naturligtvis, så svensken är modig av sig då. Så Walter Mutt och Ulla Andersson, de stod upp som de sanna krigare och med för de rätta värdena. Och vek ner sig direkt liksom. Ja. Det var bara bockes ugosväl där, alltså rakt av, alltså vilka jävla ynkliga kräk alltså. Och då var det ju så här att då hette föreläsningen som jag ska hålla i Tranemo, den hette då Tid och pengar, tror jag har någon bild på affischen där. Och ja, det här handlar ju inte om alls om de här frågorna, utan de här argumenten, det börjar ju komma upp då på vad heter det, Lotta Grönings sida, att ja, det där håller du bara på med. De ville ha att det var liksom någon form av jävla religiöst. Det var ju de som förde in det på det såklart, men jag hade väl ingen sån där, ja, det spelar väl inte mig någon roll om de försöker dra det kortet. Då får vi plocka ner det också, för det är också en kuliss då. Mm. Ja, och sen var det inte mer med den saken. Det har använts i politiska sammanhang helt uppenbart, och det är ju så att säga väl fram idag då, 2020, kan vi konstatera vem det var som hade rätt och vilka det är som definitivt har fel. Mm. Mm. Jag menar, det är bara att titta på den inrikespolitiska situationen i Israel, så är den saken utagerad, så att säga. Det finns ingenting att diskutera om längre. Det är liksom... Mm. De religiösa hävdar att det finns inga andra judar än dem. Punkt. Slut. Mm. Ja. Och sådär. Och men det här har ju naturligtvis varit en... Ja, såklart att i Sverige är det ju på det viset att... Ja, det är ju vad det är i, så att säga, den djupa staten. Och de har ju använt det här verktyget som spelmotor i Mellanöstern i, ja, sedan 1948. Så det var fan liksom. Och det är konstruerat för det, så det är inget annat liksom. Mm. Mm. Men det som har varit svårt för alla, antar jag, när man ser på alla epitet som man kan snabbgoogla fram, så är det väl att du har ju tagit det här från båda håll på något sätt. Ja, men jag har ju varit på, jag har varit alla, tror jag. Ja. Det finns inget epitet jag inte har varit, alltså. Nej. På NMR stod ju och skrek när jag sa att det här med Hitler kan ni ju glömma, liksom. Han var lika köpt av den djupa staten eller bankmakten då, som, ja, vem som helst, liksom. Mm. Och, ja, det är väl ingenting att diskutera om det är så eller inte idag, liksom. Det får man säga intellektuellt dött som fråga. Ja, men det ville ju inte de höra talas om. Det fanns ju liksom en viss sån här Hitlerromantik. Och då kunde man ju näsvis fråga sig, men vilka är det som är mest beroende av den här Hitlerromantiken? Då frågar de liksom. Det måste ju vara någon som är beroende. Tar du bort Hitler och förintelsen och det här ur ekvationen för de här Israel-människorna då? Eller, ja, Israel-kramar-människorna då. Tar du bort den del, då blir det inte så mycket kvar, va? Så man tycker ju jättekonstigt att ni står och säger som ni gör så till dem då, att det verkar helt märkligt. Alltså, ni måste ju förstå ändå att om det är uppenbart att Hitler var, så att säga, finansierad någonstans ifrån, annars hade det inte blivit som det blev. Mm. Och ni står och gör som ni gör, det tycker jag ser konstigt ut. Ja, och då vänder de och så skrik. Då blev jag en, om jag var en
negerälskande judekramare eller judeälskande negerkramare, kommer jag inte ihåg. Ah, men något av det var i alla fall. Det var NMR som gav sig på mig med det då liksom. Ja. Yeah, och, yeah. Och sen tog det väl några dagar, så då var jag bolsjevik. Tjossan, och jag försökte väl göra gällande då, men den ryska revolutionen ändå, den var väl ändå finansierad av bankmakten. Det kan ju ingen ha missat i alla fall. Det var ju han då, Schiff där då, kommer ni ihåg? Och så var det Lenin och de här grejerna, och så åkte i Stockholm och tanten Kollontaj och de här grejerna, och Robert Aschbergs farfar och hela det där då, liksom. Och sen var det väl Ford då, som rustade upp då Sovjetunionen industriellt då. Och Ford, han satt väl ändå i IG Farben i USA trots allt liksom. Och det var Bosch-affären angående IG Farben i USA, och där fanns det väl ändå Wallenberg ändå, var det inte så då? Ja. Det var inte populärt alls alltså. Det var, och jag säger, men det är ju samma liksom. Det är samma hela tiden liksom. Det är aldrig något annat liksom. Nej, så det men det var ju inte mycket att välja på, utan det var väl så att säga köra på det, alltså att vi får väl lösa upp de här knutarna, annars lär vi få leva med dem till fan kommer och hämtar oss helt enkelt. Ja, och det är väl en del av det vi har gjort också genom åren. Jag tycker att vi har börjat bena ganska bra i de här begreppen. Och det är kul att se hur det ändå fortsätter. Att nu när de inte kan använda ismer längre i princip, så börjar man ändå gå in på lite andra kreativa begrepp som för ett tag sedan. Det var någonting med att vi var ju en militärisk syop också. Ja, just det har vi också varit. Ja. En militärisk syop var vi också. Ja. Ja, det är alltid något sånt där obskyrt. Jag kan ju, jag tog ett citat där faktiskt, jag tyckte det var så roligt. Det var en person som jag inte nämner med namn här, som kallade oss för statskupp-propagandaorganisationen Det Fria, som ingår i Försvarsmakten, nämner bestämt i 10:e syopsförbandet som ingår i ledningsregementet S1 och är grupperat i Enköping. Utan att nämna någon med namn. Ja, med ett lätt inslag av norrländska. Och stora stövlar och en stor olletröja på sig också. Ja, han heter ju inte Andersson i efternamn, så det hade ju varit en, så att säga, metafor för fri ande. Men... men det har ju passerat ett och annat sånt där. Ja, nu ska jag ju inte säga att han är klockrent troll, alltså dumheten ska ju sägas också, att den är ju ganska lätt att underskatta i det här landet. Man tror faktiskt bättre om folk än vad det ofta visar sig vara. Det är... Ja, det är helt sant. Ja, det kan vi säga efter så här många år. Och häromdagen så var det väl den andra djupa staten också. Ja, just det, var nu. Ja, just det. Ja, den andra djupa staten var ytterligare ett lager ner liksom. Ja, precis. Det är liksom den här kreativiteten, det är som att den blixtrar till. Ibland är inte så att de när det blir andra, de inte får någon luft. De måste ha ett nytt grepp liksom, en ny vinkel. Men jag undrar om det måste ju vara dödsryckningar nu för tiden liksom. Nu är det faktiskt riktigt sopigt alltså, det måste man ju säga. Och jag menar, de här utspelen så att säga, de om man kan säga att så den strategiska planeringsdetaljen eller avdelningen som håller i de här bitarna, hur spinnen ska gå då på lång sikt, det känns som att då har de använt sig av bara ungdomar på den avdelningen nu, alltså det finns inte det känns inte som att det är så mycket eftertanke överallt alltså. Nej, och vi kanske ska dra en sista också, bara den här som ändå har blivit ganska vanlig, det är den här med sektanklagelse. Ja, just det där är ju också mycket intressant grej alltså. Den kommer ju, ja, det där är lite speciellt alltså. Det är inte så att det råder inte någon form av total frivillighet att komma och gå som man vill, eller det gör det inte. Nej, precis. Det är något så här sekteristiskt järngrepp som gäller det. Vi säger ju aldrig åt någon att tänka fritt och nej, för fan. Upptäcka själv vad som gäller. Nej.
Vi har inte gått i bräschen för att lansera vad som står på Uppsala universitet och ja, men det spelar alltså, det är hur mycket som helst ju, så det ja. Blir ju hela tiden, det blir helt befängt de här. Ja. Och språkvårdsbegrepp liksom. Ja, alltså språkvården, det är väl fortfarande ingen annan som tar upp det, att det är så att säga att ja, det kanske mest effektiva kontrollverktyg som finns för den djupa staten att kontrollera en befolkning. Och sen så sagt, nu har vi ju kommit fram till de här olika Stockholmsbegreppen i form av ja, skola och syndrom och byråkrati då. Och jag menar, då kan man väl säga så här då, har man skolan, ekonomin och byråkratin satta under som uttalade styrfunktioner. Ja, ja, det är klart det finns kanske någonting utanför. Ja, uppenbarligen inte fotboll, alltså inte fotboll, nej, det är inte utanför, det har vi hört nu. Helt uppenbart var det inte det, utan där hade till och med där hade Stockholmsbyråkraterna varit och fingrat. Nej, då börjar det bli ganska heltäckande. Mm. Ja. Och jag menar, när det gäller ett språkvårdsbegrepp som jag tänkt på lite nu då, liksom, hur kan vi ha ett språk där eftertänksam betyder samma sak som förtänksam? Ja. Det är som... Men man kan, nästan vara säker på att det inte var så för länge sedan. Om man tar, alltså det vänder någonstans vid 37, kan man säga. Alltså någonstans där i faggorna börjar man så att säga konformera det här. Och sen kommer ju då Statens informationsstyrelse och sen är ju språkvården i farten då naturligtvis. Och ja, den hade varit farten redan tidigare, men det var inte så alls lika utpräglat. Men man kan säga så här, när statsråden då, Bagge Holmberg och sen professor Welander kom in i ekvationen och för all del Tede Palm också där på censur detaljen då, eller Statens informationsstyrelse, då smalnar av ordentligt. Och det är klart, det var väl angeläget då med hänsyn taget till världsläget. Det är ju, alltså, man hade ju klivit ut på en rätt tunn is, så nu måste man så att säga navigera sig framåt för att inte gå igenom. Ja. Och ja, man kan ju säga så här att inte av en händelse så tycks det vara så att 40-talistgenerationen, eller som Per Nuder uttryckte då, Köttberget, ja, tycks ju vara så att säga mest likt ett köttberg när det gäller så att säga de själsliga intellektuella åthävnas fria ande då. Ja. Det tycks väl vara lite så. Alltså där tycks det ha fått ett riktigt bra grepp om befolkningen, eller så att säga där sattes befolkningen i ett skruvstäd då. Sen fanns det naturligtvis då med form av den här sociala ingenjörskonsten med Gunnar Alva Myrdal och de här kopplingarna via RFSU då på den, och så till Planned Parenthood och så vidare och så vidare. Det här var ju naturligtvis, det är ju som ett kluster det också. Och ja, men över tid då så där så att säga går det, där bryter det, och det är ungefär så att säga samtidigt som kontrollen över telekominfrastrukturen expanderar dramatiskt för Ericssons vidkommande då. Ja. Och alla de sopporna, men det kan vi inte ta här nu. Jag tänkte om det kanske har någonting att göra med en viss tysk skola också som infördes i Sverige där på 40-talet. Jo, men absolut, alltså, det är precis. Alltså, och det var väl så att säga slutfasen av det man hade planerat för sedan tidigare. Det var väl ingen slump att det var just då Holmberg, Bagge och Welander som var i farten. Nej. För den delen. Det är såklart ingen tillfällighet. Och den hade ju trots allt fyra redo. Ja, men alltså, det går ju som en röd tråd genom hela historien. Ja, och såklart att... Man införde den väl inte i Sverige för att man tyckte att den hade fungerat dåligt på tyskarna i form av diktatur och världskrig. Det var en modell som den svenska modellen kan man väl kalla den för idag. Ja, visst. Så kan man säga att det var, ja. Som håller i huvudet och gör ditt jobb och kritiserar alla i systemet eller de som kontrollerar. Nej, precis. Nej, det... Och sen har det ju gått...
blivit mer och mer förfinat över åren. Ja, ja, liksom, visst alltså. Det har ju upprätthållits genom liksom konstant propaganda, så till slut blir det ju självreglerande. Ja, det är ju så. Och till slut blir det ju så att nu kan man ju säga så här, 40-talistgenerationen, här går liksom gränsen, kan man säga. De vill ju liksom inte acceptera att de har blivit grundlurade hela livet. Nej. Rakt igenom. Och det är ju liksom lättare för de efterkommande, men de har ju så att säga någonstans en upplevelse av att det där är det är själva kärnan, och ja, det är ju så att säga den äldsta levande generationen nu då. Och då, ja, någonstans så känns det som att där tar det emot att ändra sig, så de följer nog de här anvisningarna rätt så hårt. Man kan ju fundera på det. Det är många som tror att vi lever i en demokrati och en humanitär stormakt idag, så det verkar liksom föras vidare även dessa koncept. Ja, alltså jag vet inte om ungdomarna verkligen... Alltså det är klart att det finns de som tror på det, annars skulle det inte fortsätta. Men jag menar, alltså, så, samtidigt så känns det ju som att det håller ju på att bli duktigt instabilt, alltså. Jag menar, miljögrejen är ju liksom ingen höjdare längre. Den dog ju direkt med coronan då. Det var inte så någon... Det var till att klimatrörelsen hamnade på skam, och Greta gjorde väl inget... Så att säga, inte den succé som de hade förväntat sig, antar jag. Det är snudd på man tror det. Så effektmässigt så där, kan man ju nästan undra om de inte gjorde det med flit för att riva alltihopa. Alltså. Ja. Det är ju snudd på. Och sen när de gör om henne då till corona-expert dessutom på CNN då. Det blir kontraproduktivt i och med att det belyser istället mer då kopplingarna mellan CNN och Expressen till exempel, kopplingarna mellan Sverige och amerikanska medier. Alltså de flesta av till och med svensk medeldålig intelligens förstår liksom att en autistisk 16-17-årig brud liksom kanske inte är den som är liksom främst skickad att uttalas i virologiska sammanhang. Nej. Alltså det klarar fan många av att förstå att nej, så är det ju inte. Ja. Ja. Och hela den där grejen, liksom, varför pratar hon alla om krigsindustrin? Om det är miljöproblem. Liksom. Ja. Ja, krig är ju hyfsat miljöfarliga eller så dåliga för miljön. Ja. Men det kommer ju aldrig upp liksom. Nej, här hemma är det väl så att säga lite grann att man talar ju inte om djupa staten. Det finns ju fortfarande inte som begrepp av någon anledning då. Och sen så kan man ju säga att man kritiserar ju inte Investor. Och det kan man, det är väl det mest så att säga signifikativa för så att säga alternativmedia i Sverige. Det är att man kritiserar inte den delen alltså. Nej. Det är liksom, där går gränsen. Punkt slut. Alltså det gör man inte. Och där kan vi väl utan vidare säga att det är ju lätträknat alltså. Bland de som överhuvudtaget lägger två strån i kors för att belysa. Alltså man snackar om att man är emot globalismen. Jag menar, hur många jävla globalister har vi i Sverige då? Och vilket kluster sitter de ihop i, montro? Ja. Men det tar man inte upp. Nej. Nej. Och det är väl ändå... Ja, ska man säga. Det blir för uppenbart vad det beror på. Därför det kan ingen ha missat egentligen. Ja, de är en del av detta. Ja, medvetet eller omedvetet. Men det verkar nästan som att... Alltså, det är svårt att tro att man verkligen har missat det. De gör i alla fall fel saker som en konsekvens av att de inte tar upp det. Ja. Och precis, och de väljer ju att fokusera på symptom istället. Ja, visst, därför så är det så, ja. Mm. Och de får ju sin status inom systemet på grund av symptomen också. Det här gäller ju partier också. Ja, SD visst. Är väl ett praktexempel på det. Liksom. Ja, men visst, de är ju emot globalism, säger de, och så vidare. Men inte fan hör man dem säga. Alltså, det är ju ingen som ens tror längre. Och det kan man väl säga, nu är de alldeles tysta, för det här finns ingenting att säga om invandring i de här. Det är ju liksom, nu är gränserna stängda, så det finns ingen fråga kvar på dem. De är ju liksom, alltså, politiskt intellektuellt döda nu. Och
jag menar, det är väl ingenting som... De pratar väl aldrig om underrättelsetjänstkollektivet och så att säga underrättelsetjänstkollektivets roll för ett utrikesdepartement, och för utrikesdepartementet är det som så att säga driver utrikespolitiken. Och då blir underrättelsetjänsterna följaktligen en ganska viktig detalj i det här. Och för att underrättelsetjänsternas uttag ska kunna fungera så måste det finnas en telekominfrastruktur då. Ja, men det har du inte sagt ett ord om. Nej. Jag menar, jag vet ju... Ja, jag kommer inte ihåg. Jag tror jag skrev då på Gustav Kasselstrands sida till och med. Mm-hmm. Och, nej, men, och, där, och han skrev liksom att nej, men han hade inget emot Investor. Han tyckte de var bra. Jaha, men ja. Vad fint då. Ja. Ja. Nu kan vi väl konstatera då i den här diskussionen med Huawei och Ericsson och allt det här som pågår, så är det väl inte riktigt en uppfattning som hela världen delar i alla fall. Nej. Jag hörde att de kallade, det var någon företag som kallade Wallenbergs för stillsamma patrioter. Ja, just det. Men det var i Dagens Industri det. Jag undrar om det var PM Nilsson till och med. Alltså. Ja, han och Leo Lagerkrantz. Som... Ja, men de var med på en sån här plattform förresten. Vi hoppade bakom i början på en inspelning på det här programmet. Jo, men då var den här, vad heter Newsmill hette det. Och där fick jag hålla på ett tag. Alltså. De hajade aldrig det där riktigt sådär. Så det var, ja, på den tiden. Det gjorde de sedermera, och därför är de nu på Dagens Industri båda två. Och de var då såna här redaktörer på det här Newsmill, faktiskt. Och sen fick jag faktiskt skriva åt TV4 också. Någon artikel så här om opinionsbildningsinstituten, eller opinionsmätningsinstituten heter det ju på deras värld då. Jaha. Ja, om jag skrev om Novus och allt det. Men det var ju samma lilla ägarklan på alla de här. Så det var ju en sökning på alla bolag. Eller på PRV kanske det blev på den tiden jag sökte. Mm. Men sen kom de på att det där var inte så bra. Då var det färdigskrivet i den delen. Ja. Och den här mediatystnaden som har gällt sedan den här... DI-artikeln när vi fick halvsidan där. Ja. Den har ju liksom varit total sedan dess. Ja, visst. Det är komiskt att se hur alla nystartade initiativ alltid får någonting. Ja. Men, nej. Det ska tigas. Ja, precis. En svensk tiger. Jag tänkte vi ska gå vidare lite här. Vi har ju, eftersom det handlar ju lite om 5000 prenumeranter på kanalen, så har vi fått några frågor under alla inlägg som jag har gjort. Ja. Så jag tänkte om vi ska ta några frågor, så det är alltid kul att få svar på dem. Direkt så här. Så, shoot! Ja. Jag tänkte först säga, det kommer ju inga investeringsfrågor som att hur ska jag säkra mina tillgångar, utan jag menar... Mina tillgångar, alltså egen nytta, det är liksom raka motsatsen till vad vi gör här. Så att det dyker upp sådana, det är liksom jag. Det här är ju liksom, det är väl det. Vi sitter där vi sitter av en anledning, och den anledningen är just den typen av intresse. Att man ser till sina egna tillgångar och sitt eget ägande. Mm. Ja, det är samhället någonting som ska vara gemensamt med andra. Så kanske inte det enskilda ägandet ska vara det som står främst. Nej, man kan ju tycka det. Man kan ju tycka, kanske. Vi kan komma in mer på det sen. Vi kör några frågor här. Det är någon som har frågat, AP-fonderna, hur tror du det blir med dem? Växla hela bidrags- och pensionssystemet över till så kallad medborgarlön? Ja, alltså om det underliggande, så att säga, den underliggande substansen är pengar och pengar eller valuta då, eller pengar då, och den havererar, då spelar ju liksom AP-fonderna sitter ju i finansiella tillgångar, och det kommer ju liksom, ja, havererar de så havererar ju hela systemet. Men dessutom är ju naturligtvis om AP-fonderna sitter då i aktier då till exempel, eller vad det nu är för något värdeinstrument eller finansiellt instrument, så är det, och aktiepriset går ner,
du, så att säga, det nominella värdet på den här tillgången, det sjunker, och det innebär ju att avkastningen och så vidare på, i fonden kommer att sjunka och så vidare. Men det är ju som, det blir ju lite missvisande eller löjligt att tänka så överhuvudtaget, därför att det här, så att säga, det är ju så, ja. Ja, det är samma skuld. Det är som ett kluster, liksom. Det är samma skuld, ja, i botten. Liksom. Är det skulderna, ja, i botten som havererar, då blir ju resten det som ska beskriva det här värdet. Och det är, när funktionen är trasig, så är den ju trasig. Liksom. Ja, det är inte mer med det. Nej. Nej. Men det här med medborgarlön då, det blir ju, ja, alltså, så länge det finns en ackumulerad räntekostnad. Och nu lyckas jag ju faktiskt se att Conny hade ju delat någonting, när någon liten artikel från Riksbanken, och där man hade skrivit att de gamla problemen, de tar vi med oss och de ackumuleras över tid. Ja, det kan man ju livligt föreställa sig, för det är just vad räntan gör, ja, i ekonomin. Och ja, vad var frågan, vad sa du en gång till, att det var, ja, det var om hela bidrags- och pensionssystemet kommer att växla över till medborgarlön. På grund, jo, men alltså, det ska sägas att så länge medborgarlön kommer naturligtvis, det kommer att behövas det framgent, för det finns liksom, alltså, den realvärdeförädlande delen av ekonomin, alltså, som krävs för att försörja en befolkning, alltså mat och husrum och så vidare och så vidare. Den kan väl inte räcka till att sysselsätta alla? Nej. För den sakens skull. Men så kan man ju säga så här också, vadå sysselsätta? Nu kanske inte shopping är en sysselsättning. Nej. Utan då får väl folk sysselsätta sig med något annat då. Mm. Ut och gå i naturen eller sjunga eller spela piano eller göra någonting på det sättet. Ja, det... Ja, men nu är det liksom, nu är det åt andra hållet. Nu är det så den ekonomiska pressen som gör att man måste sysselsättas hela tiden. Ja, men ja, den och sin sida bygger på att systemet ser ut som det gör och att allt färre ska bli allt rikare på allt fler människors bekostnad. Ja, precis. Så, alltså, det är din... Ja, det blir lite av en nonsensfråga på det sättet. Men det måste vara medborgare som folk måste kunna, så att säga... Ja. Försörja sig, men det kommer inte kunna arbeta, och automationen gör ju naturligtvis också att det kommer inte finnas så mycket arbete, alltså realvärdeförädlingen som behövs för att försörja en befolkning. Man kan säga så här: ett lands försörjningsbehov av befolkningen är vad som måste verka styrande. Ja, det är ju så enkelt. Ja. Och då måste vi släppa den här föreställningen att arbetslinjen är nödvändig också. Ja, full sysselsättning, vad fan är det för någonting? Ja. Det går ut på att hålla folk sysselsatt. Alla människor ska hålla sysselsatta. Ja. Jaha, säger, om de inte gör, inte om de gör något vettigt eller inte. Det, men det säger med, alltså, glasklar stämma säger det att det är ekonomin i valutaregimen. Det är den som ska verka ledande. Vad de än säger efter ett sånt uttalande om full sysselsättning. Mm. Ja, då har man inte fattat att det är så innan, så måste man fatta det då, att det här går ut på att bevara det här systemet. Och om man dessutom inte fattar att när dagens finansministers man, herr Friberg där, innehar Jacob Wallenberg-professuren på Handelshögskolan. Ja, men då får man vara jävla dum i huvudet om man inte får ihop det, alltså. Då är, det är bara så är det bara. Ja. Ja. Ja, det är bra. Kan ta en annan fråga. Mm. Det är en liten rolig här. Det är många som undrar, såklart. Varför är du klädd som en präst ibland? Jag förkunnar Guds ord. Nej, men det är ju faktiskt inte klädd som en präst. Jag har en vit halsduk. Men jag vet, klart jag fattar att... Det ser ju roligt ut, alla kommer gnälla över att jag ser ut som en präst, liksom. Ja. Men jag är väl kanske inte den mest religiösa varelsen på den här jorden. I alla fall inte den meningen när det gäller de här heliga skrifterna. De ger jag inte så mycket för i alla lägen. Det står säkert ett antal kloka saker i dem, helt säkert är det så. Men man kan också säga att de här har förvanskats och manipulerats av människor. Och de här människorna som har gjort det har inte nödvändigtvis alltid haft det allmännas bästa som sitt främsta syfte. Nej.
Så kan man säga. Så det blir lite som man säger. Det är lite, ja, syrligt. Idag har jag ju inte det till exempel. Idag har jag en dödskalle på skjortkragen. Då kommer alla skrika, han är satanist! Ja, ja, ja. Så det är lite för att riva i folks föreställningar också. Ja, han är luciferian. Han gillar rymdödler och sånt. Ja, ja. Vi måste hitta på något nytt här nu. Så. Det är bra det. Ja. Ja. Okej, okay. En fråga till här. Det är någon som undrar, kommer internet att stängas ner? Nej. Det kommer det inte att göra. Nej. Då är det för mycket som är beroende av det här alltså. Och jag menar, det skulle riskera kraftförsörjningen i massa länder. Och det är inte att tänka på. Alltså. Det är, om man nu lyckas med så att säga partiella avstängningar och begränsningar, det må ju vara så att man kan göra det, men det är nog ja. Ja, alltså det är ju trots allt så att det är som det interagerar ju det systemet med kraftförsörjningen till exempel. Mm. Ja, och ja, alltså det är enorma komplexa strukturer som människan har byggt upp i det här, och det kommer inte bara att, det går liksom inte att ruffla för mycket, men det är klart, med det här, man gjorde ju sådana här paradexempel med Argentina och Paraguay eller Uruguay och stängde ner hela då. Och under kort period, för man ska ju också ha klart för sig att stänga ner det på det sättet, det innebär ju inte att man själv då, om man har haft kontrollen genom de här, alltså genom att kontrollera då telekominfrastrukturen och kontrollera det centrala nervsystemet i landet och sen kontrollera kraftförsörjningen, så blodomloppet då. Om man har haft den kontrollen genom de systemen och sen stänger man ner det här, då innebär ju inte det att man har kvar kontrollen. Då har man ju inte kontroll själv heller längre. Nej. Utan då har man ju så att säga, då är det något annat. Då har man ingen kontroll. Alltså då är det ju bara att sitta och vänta då till, ja, det kommer tillräckligt mycket käcka lirare med tillräckligt mycket utbildning eller militär vana eller ja, tillräckligt stor belägenhet i olika frågor. För de kommer ju då naturligtvis. Och när väl där har det fart då liksom, då har man ju som ja, i Somalia eller så, då har du, eller Ukraina eller vad du vill, när det här dyker upp, då har du krigsherrar som kommer. Mm. Mm. Och de kommer inte fråga om lov. Inte en chans. Nej, precis. Nu har ju å andra sidan de många gånger i de här länderna, har ju de så att säga varit på uppdrag för att skapa opinion då, för att ja, få olika politiska effekter via FN och så vidare, som också är kontrollerat och så vidare. Det är ju rena verktyget det också för den djupa staten. Så många av de här vi har sett och de här etniska rensningar och sånt där skit, det är ju arrangerade grejer för att driva världsopinionen. Och den inhemska också naturligtvis då, i en eller annan given önskad riktning. Ja, ja. Rita några linjer i sanden på det. Ja, visst. Så. Vi kör den sista här då. Ja. Det är någon som, det är någon som funderar här över ett ganska lustigt begrepp. Det är någon som säger, men var ska man hitta sanningsenlig fakta då? Ja, man börjar med att säga så här, sanningen är en enskild betraktelse, den finns hos varje människa. Och ja, en del tycker att Gud finns, andra tycker att Gud är en blomma och så vidare och så vidare. Och, men ja, så att säga, alla de här grejerna som ord styr tankar, det är ju semantik då. Och ja, verkligheten är vad den är, så den verkar lika för alla. Det här är ju som sagt det är språkvård också i det här, så det vävs ihop i ett då. Och verkligheten verkar lika och så sanningen är enskild, och allas gemensamma sanning skulle man kunna säga är den bästa beskrivningen av verkligheten som människan kan prestera, men det är fortfarande inte verkligheten, för människan kan inte beskriva allting. Men var ska man då hitta det här? Jo, svaret ligger naturligtvis i sådana fall i att om det är den bästa vi kan hitta, då måste man ju naturligtvis väga in flera olika sanningar till sin egen beskrivning av verkligheten. Det verkar ju dumt att fråga hunden. Han kan vill ju bara säga så här, jag vill ha mat. Ja. Och det är liksom, det verkar jobbigt att fråga alla människor på hela jorden. Det kan bli en stor uppgift liksom, och besvärligt att administrera den.
Mm. Så man får ta så gott man kan. Var bedömer man själv att de mest rimliga beskrivningarna av verkligheten finns någonstans, så får man försöka ta till sig det då. Men man ska i alla fall försöka med en diversitet i det här, alltså ett vidare perspektiv. Inte bara ta en så här smal liksom, det går inte. Det blir jättedåligt. Mm. Så när Svenska Dagbladet börjar ha såna här skygglappar med blå och gula svenska flaggor på sina artiklar, då vet man att nu är det fara och färde, tycker de. Mm. Ja. Det är så. Mm. Så leta på många ställen och jämför. Tänk efter själv och som sagt, inte som Uppsala universitet. Det är inte större att tänka rätt. Då har någon redan bestämt att tänka fritt är större. Ja, dessa skolor. Mm, det kan man säga. Och jag menar den här engelske professorn och korruptionsexperten där som säger då att Stockholmsbyråkraterna har förstört allt under 300 år. Jag menar fan, det är lång tid alltså. Och mm. i princip är ju det här bak till då Westfaliska freden 1648, kan man ju säga, give or take då 60-70 år sådär. Och där så att säga, den moderna statsförvaltningen uppstod ju där, kan man säga. Och sen har vi då Riksbank och så vidare. Mm. Ja, i Sverige. Mm. Så alltså, ja. Om man drar tidsaxlarna så är det svårt att se att det inte hänger ihop. Alltså. Det skulle vara en märklig tillfällighet i så fall. Ja. Men som sagt, leta på många ställen. Mm. Mm. Ja, det är bra. Jo. Ja, tänkte vi kanske ta en runda av snart. Jag vet inte alls hur länge vi håller på nu egentligen. Ja, det är nog långt så det räcker. Ja. Ja, så. Ja. Jag tänkte om vi bara tar nuet lite grann så här på slutet. Som det börjar ju... Man kan säga nu när allt håller på att koka ihop som det gör på alla fronter, så nuet håller på verkligen att flytta ihop med framtiden, kan man säga. Det är väl att nuet är alltid framtiden. Mm. Mm. Det måste man försöka tänka på också. Nu är alltid nu och nu är alltid framtiden. Det som var nu nyss är inte längre nu. Det är då. Och efterhand som informationsrörligheten har ökat, så alltså vi får in fler och fler perspektiv. Och man kan ju säga så här, men det är roligt den här bilden med svenska flaggorna så här, att för att värja sig från omvärldens intryck nu, eftersom det ökar hela tiden, då måste svensken snäva av så här ordentligt. Så när till slut blir det bara Mello och matlagning kvar. Mm. Och det går inte att prata om någonting annat, för då kommer direkt här, ska vi inte prata om något roligt istället? Ja, men nu har vi ju pratat om Mello och matlagning här, och det var inte så jävla roligt. Nej, precis. Det där har jag tänkt på så många gånger. Om det hade varit lite balans bara. Jag skulle nästan kunna acceptera 90-10. Ja. Men nej, det ska vara 100%. Jo, men det är alltså så att det ska vara så, det är just ett tecken på att, alltså den viljan, det är ju så att säga ett tecken på att det är inte viljan att prata om det, utan det är viljan att inte prata om det här andra utanför skygglapparna. Det är ju det som är liksom, ja, och det har ju gått ganska långt då, som sagt, när blågula skygglappar som illustration på en artikel i Svenska Dagbladet. Och det är ju naturligtvis inte exakt den tidning. Alltså det är ju Schibsted och det är Aftonbladet. Och det är samma ägarstruktur. Och det är samma, så att säga, ja, givna ägardirektiv på grund av det. Och för att åstadkomma samma opinionsbildningsmässiga effekter. Så det finns liksom inget, vadå? Det är bara vad det är. Ja. Kort sagt. Ja. Och det rullar lite lutar och det blir som det ska bli. Även om det ibland kan tyckas ta lite lång tid, men det är så i alla fall. Ja, det här är gamla strukturer, som sagt. Och det är gammal formatering, och mönstren efter den här formateringen går igen, utvecklas, förfinas och så vidare.
Ja, ja det är jätteintressant. Vi får prata vidare igen snart, ja, tycker jag. Ja. Så, då så. Men, ja, nu är det väl bara att sikta på 10 000 prenumeranter då. Ja, men nu tycker jag faktiskt att vi uppmanar alla som tittar på det här att se till att era vänner och bekanta prenumererar på YouTube-kanalen, så får vi fart på den här spridningen. Ja, så lovar vi att vara lite rappare och kvickare nästa gång också, och ni skrattar lite mer. Ja. Ja, men finemang. Ja, vi kör på det. Ja, men vi hörs. Ja, okej, bra. Puss, puss. Hej. Puss, hej.